Välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra en riktigt härlig röd linsgryta. En linsgryta som är väldigt, väldigt poppis hemma hos mig. Inte bara vuxna älskar den, utan även barnen. Den här linsgrytan är väldigt smakrik. Jag kommer smaksätta den med garam masala, en indisk klassisk kryddblandning. Och sen kommer jag toppa den här rätten med en sval citrusyoghurt. Väldigt enkelt att göra. Jag visar er hur man gör. Vi kör igång. Den här linsgrytan är så himla enkel att göra. Allt sköts i grytan. Så himla bra. Nu kommer jag gå ner med löken i olja så att det får svettas och bli mjukt. Och sen kommer jag även finhacka vitlök och även ha i det. Sen kommer jag gå in med resten av ingredienserna. En indisk kryddblandning och innehåller ganska många kryddor, men bland annat svartpeppar, kanel, kryddnejlika, kardemumma och så vidare. Nu kommer det få fräsa här i så att man liksom verkligen får ut smakerna från kryddorna. Och sen kommer jag gå i med tomatpuré som ska rostas och bli härligt mjuk i smaken. Och sen kommer jag gå i med vatten, buljongtärningar och resten. Nu ska linserna i och jag älskar röda linser dels för att de är fina i färgen, de är goda och de är mättande. Så nu har vi i dem. Nu kommer det få koka 10 minuter här till att börja med och sen kommer jag i kokosmjölken och då ska de få koka 10 minuter till. Sen är grytan klar och redo att serveras. Den här grytan är ganska smakrik, eller väldigt smakrik, och då känner jag att jag vill bryta av den med någonting. Och då brukar jag servera den med en sval citrusyoghurt. Väldigt enkelt, det är yoghurt, citronzest och salt. Det doftar magiskt här inne i köket. Jag ska smaka av det bästa av allt. Alltså det här är så gott. Jag bara önskar att jag kunde skicka in den här grytan till er så ni får smaka. Så ni verkligen vill göra det. För det vet jag att ni vill. Det här är en favoriträtt hemma hos oss. Hoppas att det blir det hos er också. Vill ni göra receptet så hittar ni det på köket.se. Ha en strålande dag. Hejdå!